Jättehärligt ute, riktigt vårväder. Lite blåsigt i vinden, men varmt och riktigt skönt. Dock, vi som är allergiker, jag känner av i halsmandlarna just nu. Bihålorna, nja, inte så mycket, mest halsmandlar nu och lite av näsan och tätheten för sig kanske. Plus, mitt batteri håller på att dö, det är en pinne kvar så jag får ladda det. Lite upp lite mer allergimedicin, jag tog en tablett här. Men jag behöver ändå någon form av näspray eller något sånt där. Jätteskönt, jag tänkte gå ut. Eller jag är ute nu, jag tänkte ut cykla kanske. Fota någonting, jag har ingenting att redigera eller filma. Eller jag har ingenting att redigera i film och fotoväg. Dock vill jag jag vill göra en vlogg eller fototips helt enkelt. Det är ju helg. Och jag ska ta en promenad med Jack senare idag. Det ska bli himla roligt. Ja, så ser det ut. Här är min laddare och jag måste ju då ladda batteriet. Jag ska sedan undra, har jag inte fler extra batterier? Jo, det har jag. Men de är helt hållet döda liksom. Man laddar dem och sen dör de nästan direkt efter knappt en timme användning. Och det är pratkopior, det är inte äkta vara liksom. Och därför kommer jag då aldrig mer köpa i så fall, eller kanske. Men jag kommer för det mesta bara köpa original. När det kommer till batterier. Ingen del snåla på batterier. De har köpt en ny kamera för 8000. Jag kunde lika gärna köpa original tillbehör. Snåla inte på saker. Jag tänker, fan. Ja. Jag ska ladda batterierna. Sen får vi se vad som händer. Det är klart med kaffe. Det ska jag göra. Aside from my soul, I there goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul, there goes a sight from my soul. Vi går en sväng i skogen, jag och Jack. Jag filmar min iPhone för kamerabatteriet var så mycket kvar. Så jag ska ladda det. Nu har du trasslat in dig, Jack. Kolla på, jag vet inte om ni ser det, men jag gör så här. Och flexikoppel vet jag inte om det är bästa alternativet till att gå i skogen så här.
Han är på bökar i lera här. Det är bra för han. Det är kul. Han får kolla också utan att äta upp någonting med djur. Kolla på han är jätteskatt. Jack? Hej! Vad har du?